vi i bilen här. Vi är ute och jagar. Det går en 160-170. Ute och jagar en suspekt Mercedes 6,3. Innehavare är alltså en Olof Ekbom. Och nu drar han på igen här. Jag vet inte hur vi ska få stopp på den jävla bilden. Går det alltså 180 här på mätaren. 185. Så får vi trafik här. Vi bromsar ner lite grann. Måste ju säga att den här spelevinken, han gör sitt bästa för att hålla undan. Men ja. Kolla nu avgångsröret till det bara ryker svart när han drar på. Nu går 160. 170, 180, 185 orkar den där bilen upp, sen blir det segt, 190. Det går 200 knutar. Fy satan vad det går hans gamla ärkeholk. 200, mer orkar han inte. Jag släpper av lite här. Så, det är helt jävla fantastiskt. Ja, vi stänger av där.